Jag har inte sett det. Nej. Men det fick jag förra året. Men var det det där du ville ha? Ja. Men om jag fick förra året, då kanske jag bråkade skojat honom om han frågade om han fick det eller inte. Det ordet är det svenska akademins ordlista. Va? Olla, vad tror du gör det? Tror du det finns det? Nej. Ja, skisko. Hitta dem, tjejskisko. Nej, det är jag har. Är inte det sådana där jag har? Vänta, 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 så ni tog... Det är så fördrag. Så ni tog min lilla box. Det första gången mitt barn har fått paradis eller Aladdin. Tack, klockan. Mikrofonen. Jag såg. Det är utom allt, jag vet inte ifall Logan får. God jul Håkan önskar Natasha och Patrik. Det såg ut som att det stod Patricia där. Ja, faktiskt. Jag vet vad skriver då. Nej, det är pappa. Det är inte min handstil. Min handstil är inte så. Nej, det var inte. Jag kom med. Men vi får ha glad. Jag var tvivl. Ja, jag vet. Jag tänkte på det. Det är ändå inte det priset som jag betalar. Öppna boken också. Öppna första. Ja, du var ute för att Johan, min vän, sa det. Jag tänkte på det, jag var ute på Erikslund. Det såg jag en helst. God jul, Natasha önskar Patrik, mamma och pappa. Fick du stå på oss här också, fast det var till dig. Nu kommer fina till. Skål bara. Skål bara. Jag fick igång en burk med fiskmat. Det var mycket man har kvar, men då har de pengar i. Jag vet redan vem som har köpt den här. Tack mamma. Men herregud, det är ju lagom av mig. Hon tio år och räcker. Hur har man sådana där påsar nu med pistolen då? Får du släpa i backen eller? Nej, men jag dyker upp dem längs ner. Dyker upp en halv meter. Massage. Jag måste... Byxor som är fem nummer stora, liten jäkla tröja som är fem nummer stora. Så det är nu för tiden. Nej, det var i morse. Han var i Göteborg. Men nu kommer en gammal att köpa. Sen gick in och det var som en gård, massa kaféer och restaurang. Så kom han ihop väldigt läckert. Och vi var lite knäppiga. Jag vet inte vad det var. Det var en knäppig. Den här. Den här, ja.